lägenheter, rånare på Bonusgatan 3. Men släpp den där radion. Högre framme. Ja, men jag vet. Vad har vi för strategi nu? Det får inte bli som förra gången. Ja, men jag sköter snacket och så tar du betalningen. Hur länge har vi på oss? 30 sekunder. Hej, välkommen till McDonald's. Det går bra att beställa. Ja, två stycken frukostmenyer, tack. Jaha, tyvärr. Frukosten stängde klockan 10. Klockan är bara en minut över 10. Nu behöver jag min frukost! Ta det lugnt nu! Hjälman! Tänk dig! Anställd av staten! För att stoppa brottslingar! Om inte jag får min frukost, vi tar bara två cheese istället. Walk up in this bitch life. Yeah, I'm really am. Talking my shit like. Bitch, I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all don't talk, got bitches screaming. Say she wanna come and see me. When I'm in a local city, I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this bitch like, yeah, I'm really him. Mm. Vilken jäkla dag, va? Ja. Rån på Banhusgatan. Jo, jo, men det är vi på. Vi löser det. Vi håller på att jobba med det. Hej. Gud. Vad sa du? Nej, men jag sa ju det. Man får ju jobba igen sig. Nej. Det var som förra veckan med Karins jäkla katt. Ja. Pågående rån på Banhusgatan 3. Alla enheter ut omedelbart på vägen. Jag repeterar ja. Alla enheter. Det var den fikarasten. Kom nu. Nej. Alla skulle med. Nej. Vad gör du? Jag ringer facket. Du vet att vi har laglig rätt i det här landet att ha 15 minuters rast varje dag. Så det här är ju typ olagligt. Så jag gör bara mitt jobb. Jag polisanmäler mig själv. Bra tänkt. Ja, jag tycker det står. Ursäkta, har ni typ missat att det är ett rån som pågår eller? Nej. Fan, bullarna blir ju kalla förstår du. Ja, kan vi inte bara skicka ut ordningsvakter istället? Det är roligt. Åh gud, det funkar alltid. Så jävla bra, va? Inga blanketter där inte. Alltså, var är deras pappersarbete? Varför kan aldrig något sånt hända hos oss? Rånaren rör sig söderut mot Hamngatan med skarpladdat vapen. Han har mörk klädsel och rånar. Nu kommer han där och så... BAM! Bara sätter den. Alltså, hade jag fått en sån där case, jag hade gått in där och bara såhär... Aj, du, jag köpte en ny grill förra veckan förresten. Nej, en Weber. Jajamän. En smoker och allt, och det ser jag. Det är liksom dag 4 nu som den röks där inne. Nu kommer den, nu! BAM! Sätter du ut. Du, ska vi ta tag i det där med rånaren? Han blev ju skjuten just. Nej, men inte han. Jag menar han vi letar efter. Jag tänker, vi kan ju sätta upp en sån här visitationszon. Jag gillar inte de där visitationszonen. Nej, jag vet. Men jag tänker, vi kan väl få fast någon skum typ i alla fall. Då har vi jobbat. Hämtar du banden där bak? Ja. Visitationszon! Visitationszon! Visitationszon var det här! Vad är det vi letar efter? Nej, men det är väl brott, tänker jag. Men det är ju ingen som går in i rutan. Du. Så tar inte han och lägger knark. Nej. Du där, nu är det visitation här. Nej, tack. Ja, men om du bara skulle kunna gå in i rutan här så kan vi visitera dig en snabbis. Nej, det är bra, tack. Snälla? Fan, vad nära. Ja, det var nära. Du fick han nästan. Det var så nära. Du är bra jobbat. Du, jag tänkte på våra västar. Alltså, hade inte vi kunnat ha gula? Det hade varit asko. Gick det bra? Vill jag hjälpa du? Är inte det han? Walk up in this bitch life. Bitch, I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all don't talk, got bitches screaming. Say she wanna come and see me. When I'm in a local city, I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I...